Av olika anledningar kan ett eller flera organ sluta fungera i kroppen och man behöver nya. Men vad gör man då? Man väntar. Länge. Så pass länge att ungefär 27 personer dör varje år i väntan på nya organ. För tillfället väntar ungefär 380 personer i Sverige på organ. Och du kan hjälpa till med att sänka den siffran genom att bli organdonator. Dina organ kan potentiellt rädda 8 liv. Och din vävnad kan höja livskvaliteten på fler. Men vad är sant och vad är falskt om organdonation? Om jag vill bli organdonator kommer läkaren inte göra allt de kan för att rädda mitt liv. Falskt. Läkare och annan vårdpersonal har alltid patientens liv i fokus. Och det är inte förrän patienten dör som organdonation blir aktuellt. Jag är för gammal för att bli organdonator. Falskt. Det finns ingen åldersgräns för att bli organdonator. Alla behövs. Oavsett ålder, hälsotillstånd, sexuell läggning eller religion. Men om jag inte har uttryckt mitt intresse att bli organdonator, kan mina närstående neka att mina organ går till någon annan? Sant. Under 2012 sa var fjärde familj nej till att deras avlidna närstående skulle få bli donator. Så det är viktigt att skriva upp sig på donationslistan. Men hur blir jag organdonator då? Det finns olika sätt att bli organdonator på. Du kan skriva på ett donationskort som finns på sjukhus och apotek runt om i landet. Du kan berätta för dina anhöriga. Och du kan skriva upp dig i donationsregistret på www.socialstyrelsen.se/donationsregistret. För mer information